Reka en underbar, Afro-ladies. Reka en wunderbar, Afro-ladies. Reka en underbar, Afro-ladies. Hej och välkomna till Happy Ladies, en pubcast där vi pubbar runt i mest Stockholm. Ja, mest. Ja, så ja, precis. Jag heter Peter Kriksson. Du, Patrik Eng då. Ja, Patrik Eng. Och idag har vi celebert. Fagra damer med oss. Ja. Alltså, om det är någonting jag gillar så är det smicker. Ja. Jag sitter här och känner mig så snygg. Jag älskar en fin objektivering. Jag gör ju det. Ja, men jag också. Ja, ja, Olivia Steinbüchel. Ja, hallå, hallå. Och Julia Skotte. Ja. Ja. Välkomna till pubben. Tack. Vi har tagit oss ut till Midsommarkransen. Ja, det har vi verkligen. Otroligt ställe. Det svån. Ja, snöa ute. Ja, det. Så, tack för idag. Kan fan dra åt helvete. Ja, i alla fall. Alltså, i ren protest har jag ju nu beställt in en Smirnoff Ice med is och sugrör. Ja, för men du, nu är det sommar. Du är ju tjej. Och här sitter killen som... Jag försökte få en gul öl. Ja, det var otroligt. Vi stod i baren och Julia sa att hon ville ha en gul öl. Det här är en nyhet jag vill höra. Ja. Vad är en gul öl? Ja, jag visste inte namnet så att jag fick ju bara en vanlig. En gul öl? Jag vill ju veta sån här ljusgul. Alltså en ljuslager. Men det är pissvasser. Pissvasser. Ja, bajsbier. Ja, ja. Sa jag inte det? Nej. Grumlig. Men då kände jag mig lite så här, jag kommer från Stockholm. Ja, nej. Som vill ha gul. Det är ingen från Stockholm som säger gul öl. De vet att de flesta har så här mikrobryggerier och har koll. Ah, okej. Okay. Ja, nej, men då känner jag mig. Men jag tror att vi redde ut att det var en veteöl som... Ja, det är ingen stout alltså. Nej. Men hon fick nöja sig med en fat 21. Ja. Ja, jag tog en Småland. Ja. Mm. Vad kostar Småland? Ja, men det var en helt fel kille fråga. Alltså, det står inga priser någonstans. Jo, i den 60, här blingen... 64 kostade din. 64 kostade min. Aha. Såg jag, för det var kvar på skärmen. Nej, det är bara mat den här otroliga menyn. Ja. Vad fanns det då? Ja, de har ju eller barrätter, så här fish and chips och vidare. Billiga priser. Va? Men du sa att det var dyrt. Nej, pizza 119 tyckte jag var rätt okej. Vad det är billigt alltså. Är det billigt? Ja, det vet jag inte. Nej, de ska ju kosta toppen. Under 100. Ja, man vill ju det. Men alla pizzor kostar under 19, vilket jag tycker är fint. Ja, att det inte är så här, vill du ha fin. Men är det inte bara samma pålägg på alla? Jag har fått olika namn, så det smartaste någonsin. Jag åt liksom 12 ostron igår för 120 kronor. Ja, det är billigt. Oj, ja. Det är billigt. Det är billigt. Vart var det då? Urban Deli. Jaha. De har after work-priser tänkte jag säga. Nej, vad heter det? Happy hour-priser. Fram till klockan 5. Ja, de har stått vårt koncept. Alltså, det är otroligt ju. Ja, det är löjligt bra. Och du har mått bra idag. Ja. Mådde sämre igår. Ja. Du får spydde hela natten. Nej. Men nu är du på fötterna igen. Ja, nej, du sparar de här dåliga. Jag spydde ingenting. Ja, men då hade jag ju tråkigare igår. Jag köpte ju en Eric Clapton dammsugare igår. Varför då? En Dyson. Nu var det inside joke. Ja. Du förstår. Så. Han kastade ut sin son från ett fönster. Ja. Ja, sonen dog så han skrev det. Det var inte ett insatt jag tyckte att jag korkade. Det var en ordvits. Det var en ordvits. Och jag är så tacksam att du inte förstår ordvitsen, för det är ju det sämsta. Ja, jag vet, jag är tvungen. Jag förstår det fortfarande, men... Du förstår det inte? Nej. Men skratta går bra. Ja. Jag men tycker jag är väldigt positiv. Dyson. Dyson. Ja. Okej. Okay. Död son. Would you know my name? Låt han skrev, han är hans döda son. Som trillade som också heter Dyson. Nej. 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 Du förstår inte engelska. Nej, vi går vidare. Alltså, jag älskar det här. Jag är kvick idag alltså. Vi har ju tagit oss ut till The Swan i alla fall. Ja. Så det här är en otrolig pub. Ser man ju direkt. Du sitter verkligen bredvid Jack Vegas. Alltså, jag sitter liksom i en Jack Vegas. Ska man spela, ska man spela över dig. Ja, nej, men den är lite i vägen för axeln. Ja. Nej, men, otrolig toalett. Oj, ja, det var det. Det var lite 80-tals badhus-vibe. Om det skulle se lite lyxigt ut kan jag tänka, för 40 år sedan. Då hade man, då har man den typen av var mosaik på toasitsen. Va? Va? Mosaik på toasitsen? Mozzarella? Det är där. Och det var också ladies rum, så att det är mozzarella på toasitsen så känner jag direkt att... Det är som att toasitsar som är gjorda av tyg. Ja, väldigt engelskt. Som är
rattmuff fast på toasitsen. Nej, liksom. Det får man inte. Ja, men jag tänkte också. Det får man inte. Och när, de den, och när den är blöt. För de har ju samma matta på golvet när man kommer in i engelska toaletter. Ja. Det är ju dumt. Det är ju trevligt. Ja, men det är jobbigt om det har blöt om fötterna när man kommer in. Jag har i alla fall kollat upp lite recensioner här på The Swan. Som inte går mosaiktoalett. Nej. Michael har varit här. Michael? Ja. Skakig stil så vet jag. Michael Öhult. Jaha, jag var till Jay Fox. Ja, nej men... Michael Öhult. Ja, men det står ju Michael. Alltså, Michael. Ja, Michel. Ja. En stjärna. Han tycker inte det här. Oj, vad skrev han då? Ja, precis. Vad skriver han? Man kan tro att wienerschnitzel för 115 kronor borde vara klockrent, stor, god och vällagad. Men istället kom det in något så litet och fettdrypande. Vi rekommenderade kocken att gå ut på nätet. Där finns recept på hur man tillagar schnitzel. Ja, för 115 spänn ska man ha. Ja, men har man lagt 115 spänn på snitsel, då ska det vara bra. Skicka ut kocken. Ja, precis. Garson ut med kocken. Men gud, att någon kommer hit och bara så här, det är fint, vi har sparat det här. Ja. Vi har sparat till det här. Nu är det Ulla, ta det nu. Vi har skramlat i 5 år. Ja. Kolla, Ulla, Michelle betalar. Ta vad du vill ha. Ska vi ta husets röda i box? Ja. Det är på tapp. Men kostar snittet fortfarande 115? Du söker på att ta in den, eller? Ja, nu vill man ju ta. Ja, 259. Ja, 200. Ja. Okej, okay. Ja, men då var hela mitt skämt bort. 159. Nej, men då ljuger ju han här ju. Då kanske jag sänkt efter recensionen. Att ta 215 går inte, men vi tar. Men han har ju säkert tagit en öl till eller någonting. Är det? En öl. Man kan tro man ska att man beställer in snitzel till hela sällskapet för 259 kronor. 215 spänn. Mm. Ja. Mm. Ja, skitsamma. Fredrik var där också. En stjärna. Nämen. Så otroligt dryg personal. Vägrade hjälp mig när en av deras stammisar stal min plånbok. Nej. Usch, sån dålig attityd av personal. Ja, men det kanske man kan faktiskt gnälla lite om en stammis själv på en program bara, fast han brukar vara här. Ja. Ring polisen, Erik. Ja, i och för sig. Ja, det är inte personalen. Nej, ser jag ut att vara polis. Ja, precis. Jag tyckte de var jättetrevliga här. Jag fick jättemycket service. Jag fick fint glas och is och sugrör. De försökte verkligen förstå mig när jag sa gul. Försökte hjälpa mig på vägen. Det är... Men för till deras också så här gul öl, det är så här, de bara, vi har en sån. Så här. Hon är dum i huvudet. Ja, det är det. Agneta var det här också. Mm-hmm. En stjärna. Bottenbetyg, blivit körd i botten för några år sedan. En betydelsefull kvarterskrog till i dagens hylta. Så synd, saknar gamla svanen. Ja, jag med. Och det är ingen liksom vad som har blivit sämre? Utan... Nej. Det är ingen rum för förbättring. Det är bara dåligt då. Den är körd i botten. Ja. Trots de här otroliga takmålningarna. Ja, men alltså runt om här är det otroliga tavlor också. Hela väggen där är ju målad. Mm. Platsmålad. Ja, det är ju intressant. Så är det så här tjusigt skotskt tyg på väggen. Uh-huh. Lite här och var, lite tavlor. Och... Ja, för detta kiltar. Ja, luktar pung. Ja. Det är ändå någonting, det luktar otroligt mycket klorin här. Ja, men det är bra ju, då har de ju städat. Eller så smickar. Men du vet när klorin börjar lukta, va? När det kommer i kontakt med urin och så. Va? Är det då det börjar lukta? Nej. Åh, badhus. Det luktar bara klorin. Ja, vet ni. När jag klorar mina kläder då... Det luktar hela lägenheten. Jag gick upp i trapphuset och jag bara, är det ett badhus jag kommit till, tänkte jag. Det var du som blekte jeans. Ja. Vadå, toalettpapper är dyrt. Ja, precis. Hällde klorin direkt på kuken bara. Torka sig med klorin. Har det i kalsongerna alltid så man bara kan. Man fyller förhuden så här. Nej, jag orkar inte med sånt här. Och så en klänypa på bara. Ja, så alltid rent. Var det inte romersk så här fältherre som gjorde så som straff? Att han tvångsmatade en tjuv, jag ser hans pluton, med vin. Smullade han upp så. Så hade de suttit i en penis så han inte kunde kissa ner sig. Så stack han hål i. Nu går du inte ut, ut härifrån förrän du har druckit upp allt vin. Ja, eller lite då? Så. Fast det var inte det här. Så drick nu och ha det gött utan att hälla i. Okej. Nej, men, det var som en fest i Värmland. Bara hälla i.
Ja, jag fast man slipper just... Vi har ingen svärd i buken. Nej, vi har slutat med det. Låter ju toppen det där. Jag ska hämta i Värmland det här nu. Han var i alla fall full när han dog, det måste vara skönt. Ja, det måste vara skönt. Ja, jag tror att man är lite, såhär, lite mycket tror jag, man svullnar upp av vinet. Och inte såhär, han var skönt full jag är. Han var ju full tills han sprack i alla fall. Ja, ja. Sen gick det över. Sen nykter han till får man säga. Ja, han var jobbig bakfylla. Maja, en stjärna. Oklart om hon har varit här, det vet jag inte. Det blir lite som ett. Ja, det blir lite som ett. Har inte hört något att det var bra. Fan, Maja vet du. Det är en ordsmed. Men inte en haiku det där. Alltså, jag är tagen. Man blir ju det. Man blir mållös. Ja, så... alla sätt. Man kan fylla det med så mycket. Det är ju som modern konst. Man kan bli vad man vill att det ska bli. Ja. Det är poesi. Mm. Har inte hört något att det var bra. Okej. Okay. Men tänk dig varann tv. Och så tar du och läser i den dialekten och rösten. Alltså kollektivet. Poeten. Ja, oh, just det. Romeo Olsson. Ja. Det fanns en till smaragd och den här kullarna i... Bosnien, ja, det hade varit fint. Och sen face han. Ja. Ari Leipele. Vad var det här? Åh, då kommer det. En stjärna. Mm-hmm. Varning till allmänheten. Äcklig mat, ät inte här. Jag är så sugen på att äta. Ja, jag ska äta här. Jag har faktiskt bara ätit frukost. Jag är kanon lät ju faktiskt smärligt om man äter kött. Per. Per har varit här. Per har varit här. Ja. Per har varit här. En stjärna. Små portioner. Inga grönsaker. Ingen sallad. Litet utval i menyn. Trött personal. Ja, men för att... Stackarn. Han är uppe. Jag vill, gå jag till Pers jobb och kolla om han är så jävla pigg jämt. Ja, jag också. Eller? Han äter ju inte salladen. Nej, sallad är ju bara garnityr. Ja, ja, då är det skönt när det är lite. Ja, man vill inte bara peta bort för mycket. Så, nej. Det är som en persiljekvist. Man bara, vad fan. Den här tog jag mest med för att han hette Miljard Karlsson. Yes! Tuffa namn, Miljard Karlsson. Miljard Karlsson, en stjärna. Har vi med på halsen? Lukta illa dålig service, värdelös mat. Ja, men han är van lite finare grejer. Ja. Med det namnet. Ja, det där är ju 10 kronors ostron för han också. Ja, han hänger här uppe vid tre vänner och äter musslor. Musslor. Jag kommer till den sen. Jaha, har han varit där? Nej, jag tänkte, jag spanade i området va, och så, vad finns det för någonting? Ja, men vi tar det sen. Avery Smith var det här också. Avery. En stjärna. Ägaren beslutade att mina vänner och jag var för berusade för att gå in i anläggningen. Vilket var helt falskt. Utlänningar, se upp! Det här stället är fruktansvärt och vill inte ha dina pengar. Stackarn. Alltså, man häpnar. Man häpnar. Det är så vackert. Det land vi lever i. Ja. Se upp! Det finns människor. Ja. Jag har någon stammis här som har plånböcker som förstår mig. Det är verkligen. Ingen sitter säkert. Nej. Det tycker jag är en del av upplevelsen här. Det är så vackert, men man vet att man ska vara rädd konstant. Ja, det är som en bakgata i New York, lite liksom farligt. Jajamän. Ja, men fan, det är väl inget farligt här? Nej, då. Det har jag fel. Jag har sett bilderna. Alltså på... Folk ser lyckliga ut. Han är killen med ölen på magen, tycker jag var trevlig. Jag måste visa. Jag är ledsen att han inte är här. Jag har ju... Här är bilden på han med ölen på magen. Från Google Maps är det här då. Fittar han på vårat... Alltså jag känner ändå att det är jag känner igen Karn dock. Att han inte är här idag. Ja. Den där ska jag ta bild på. Jag lägger upp den här i eftersnacksgruppen sen. Gör det. Pommes i alla fall. Sen är det också en video på Google Maps med någon som... Det var det vi skulle ha varit tokig. Någon som har satt en handske på ölglaset. Va? Skulle vi ha pommes frites? Date. Bästa date... Heter det? Mat. Just det, jag var med i deras podd. Ja, jag har varit med. Min kärlek. Ja, den ska ni lyssna på alla lyssnare, för där får ni kanontips av Peder hur man hittar sitt livskärlek. Ja. Sa jag någonting vettigt? Man bara tillåter någon att bestämma. Nu är vi tillsammans. Ja.
Och så håller man i. Ja, okej. Lysande tips. Det är så det går till. Det är för att komma hem med ett nytt namn på dörren. Bara, vad hände? Det är perfekt. Daniel var det här också. 2 stjärnor. Maten medelmåttig, bad om stelt potatis till schnitzel, kom med skivad potatis under schnitzel. Den var mjuk och inte alls fast. Och var väldigt lite potatis, bearnaisesåsen var inte bra smalade lite surt som om de hade vinäger i den. För det priset på maten så var det inte bra tyvärr. Nej, jag hör. Det var första punkten. Ja, bra. Ja, man ska börja lite kort så. Ja. Så man får inläsa. Dras in liksom. Ja, men nu är man ju investerad. Ja. Trevlig personal, dock karaoke var rätt så trevlig. Är den att rekommendera? Ja, men om man bara dricker och kollar karaoke så. Ja, det är spot on. 2 stjärnor. Ja. Men det här gillar jag. Det här är ändå konstruktivt. Det är ändå så här, det ligger lite på mig. Ja. Jag förväntade mig kanske för mycket. Men om man bara tittar. Och jag gillar att du säger konstruktivt. För jag fattar ingenting. Jag var det det? Alltså? Ja, men det var det. För jag upplevde ändå att den där människan gjorde en resa från att det är väldigt dåligt. Och sen gjorde det någon slags karaktärsutveckling. Ja. Jag kanske förväntade mig för mycket. Ja. Så om jag hade förväntat mig lite mindre, kanon. Så kan det vara. Hon kom på sig själv när hon kom till vinäger. Hon bara så, Daniel D. King, han är lite som Julia, går fram till baren och frågar efter stelt potatis. Ja, stelt potatis. Alltså det är 2 stela potatisar. Vad menar du nu? Ska jag inte tillaga den? Har ni gul potatis? Är kocken glad att se mig eller bara stelt potatis? Mikael Wagner har varit här också. För det är kuken som blir hård. Ja. Behöver vi nörda? Jag ska vara här. Ja, jag tycker det är skitkul. Ja. Gud vad jag inser när vi spelar in. Att du säger ju skämtet och sen är jag så här, förtydligar det. Man bara... Ja, Julia, håll käften bara. Du är så pedagogisk. Ja. Så att man får liksom syntolkning. Bara det är väl jättesnällt. Undertexten finns här, det är skitbra. Jag säger den direkt liksom. Ja. Du bara, och så hör man dig säga, ja, det var det. Ja, men det finns kanske lyssnare som inte liksom är med hela tiden. Jag pratar för dem. Ja, precis. Nu ska vi bara få in de döva också så vi fyllt hela kvoten. Mikael Wagner var där också. Uh-huh. 3 stjärnor. Mm, nu börjar det bli bra. Inte så mysigt ställe. Mera ölhakstilen. Dock var maten ganska god. Men skippar den fabrikiserade chokladtårtan. Ja, det ska jag göra. Kanske det är 3 rätter. Vänta, du... Jag bokar chokladtårtan. Where is your pastry, chef? Men ändå 3 stjärnor. Ja. Jag satt så här, det var en god Hawaii. Det vore bara med en chokladtårta. Så här, vem fan går till en kvarterskrog och bara, lite chokladtårta kanske? Vet du vad som saknas till den här flaskan Småland? Chokladtårta. Mm. Jag älskar också att det är inte det här... det var barnrätter. Nej, barmeny står det. Barrätter. Ja. Men står det barrätter? Barrätter. En barrätter. Ja, dyslexi. Jag trodde det var barrätter. Så tänkte jag, här tar man ju barnen såklart. Halloumiburgare. Nej, men att det är inte så här tillbehör, utan det är pommesrittens tallrik. Ja. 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 Det tyckte jag var kul. Men det är bra att de förklarar vad man får med. Så här, det ligger på en tallrik. Ja, det är inte bara i en sån här. Jag kastar inte på en från köket. Ja, precis. Ja, jag jonglerar. Aha, jag har pommes utifrån. Hur många vill du ha? Hur många klarar du av att snurra samtidigt? Pommes frittes tallrik, det är väldigt bra. Ja, det är tydligt och bra. Ja. Då vet man vad man får. Väldigt så här skrivet, va? KM har varit här också. 4 stjärnor. Mm. KM. Karaoke kväll. Ölen var billig. Folket var fulla. Och sången var hög. Det här är det riktiga Sverige. Och det, hur många stjärnor? 4 stjärnor. Oh, ja, det är det riktiga Sverige. Får vi igen. Toppen ju.
Thomas var det här, han har tuttbild också. Jag tänkte komma till det, va? Ja, förlåt. Men, han tittar och ler så här finurligt som bara han kan göra när han ser pattar. Ja, fyra stjärnor. Thomas, han har lagt upp bild på vad jag antar är hans tjej, men han har också tagit en bild på någon annan. Nej, på klyftan. Ja. Ja, det var inte hans tjej. Eller? Jag vet inte. Är det hans tjej som har tagit hans tröjan? Nej, det är helt olika. Det nej. Kan ju vara olika tillfällen. Ja. Det första dejten, den andra dejten, det gick bra. Bra. Jaha, jag ska bara ta kort på ditt fina halsband. Jag ska bara ta kort på halsbandet här. Ja. Det är ju en väldigt fin bild på ett kors. Ja. Som ligger och vilar i en, vinglar i en, i helveteskapet. Ja, man sugs in. Ja. Är det där Dantes Inferno? Jag ska fresta dig. Ja. Bild kommer upp i eftersnacksgruppen. Ja. Ansök om att gå med redan idag. Vill jag höra, och så vill jag höra också om man kan se hårfärgen, för det gjorde inte jag. Jag tänkte inte ens på det. Nej, jag var skallig. Men det kan vara samma tjej, det är lite samma hårfärg, va? Men det är annan haka. Ja. Annan haka, hon kanske opererar sig inte det här. Men jag tycker inte att hon på första bilden är inte så tuttig. Nej. Ja. Jag gick in och kollade på Thomas Facebook. Ja. Hans fru har ganska feta pattar. Okej, okay, så det är så därför är Thomas veckans lyssnare. Ja. Men tjejer är bra på att leta upp grejer, men du verkar ändå... Ja, det där är ju, han är ju svart bälte i allt sånt där. Ja, svart bälte i Search for Google. The Search for the Pat. Yes. CJ Moody har varit här. CJ Moody. CJ, var inte det Pamela Anderson i Baywatch? Jo, kan det vara. Så var det. Mm. Det var inte så nu, va? Fem stjärnor. Schysst ställe att sitta och hinka bira samt gaffla med polarna på. Kommer dock inte köra karaoke igen. Fan vad dålig jag var på det. Lollol. Och Silja verkar lustig. Och här är det någon som vet vem han är. Ja, det är CJ. Det är CJ. Han är sån. Det är han vi letar efter, va? Ja, han som vet vem han är. Ja. Som en trygg man. Han vågade ändå han köra karaoke. Han vill inte sjunga karaoke igen. Nej, men han, det var på honom, det var inte på stället. Det var dålig karaoke här, det var dålig karaoke i mig. Ja, precis. Ja. Men det var inte otryggt skämt. Han kan ju bara skita i det där och sjunga för att han vill sjunga. Ja. Jag gillar ändå när man har lite jävla... Distans. Självdistans. Och insikt. Om det ska fortsätta vara ett trevligt ställe så håller jag käften. Ja. Många behöver ha den. Många behöver vara CJ kanske. Mm. Men alltså ändå våga köra karaoke, det är ett stort steg. Ja, det är CJ modig. Men att våga erkänna. Att man är dålig. Ja. För det kan jag aldrig göra. Jag är också dålig på karaoke, men... Om jag har fått i mig någon öl, då spelar det ingen roll. Nej, för det är jag gör en grym Elvis. Så här, det är jag liksom. Karaoke är ju inte till för de som är bra på att sjunga. Nej. Jag kan dra åt helvete, de kan dra åt det klippa. Jag blir obekväm när det är någon som är bra. Och att de står där och... nu kan inte jag sjunga. Men ni förstår precis. Kör hela låten. Everybody. Går ut mikrofonen i publiken och man sitter och dricker öl på det här sjunger det alltså. Ja, det är verkligen det alltså. Mustang Sally my baby. Nej, jag är CJ, jag kan inte. Nej, det låter för illa. Kolla på min recension så förstår du precis. Här är ju t-shirt med recensionen på. Paul har varit här också, fem stjärnor. Paul. Bartendern är så himla hjärtliga och bryr sig om dig. Alla har så himla bra koll på dig och kan läsa av personer på ett unikt sätt. Nej, men gud vad bara... Så man känner sig hemma. Kärleken på The Swan. Han fick in ett H där. Får du ingen annanstans. Man blir en bättre person här. Det är magiskt. Fan vad gött. Det var fan fin. Det roligaste podden kommer låta helt annorlunda efter det här avsnittet. Jag tycker det låter obehagligt. Ja, det tycker jag också. Vet vem du är. Man bara, nej. Men det var inte det bra, Nis. Jag vet vem man själv är, men inte vem du är. Nej, man kommer in och personalen vet vem du är. Ja, det ser det och kan läsa dina tankar. Åh, vill du ha en gul öl? Jag känner det i din aura.
Ja, det är okej. Okay, ja. Det vill man ju inte. Det eftersöker inte jag i alla fall. Nej, du tog ju en Smirnoff. Ja, det blev ju ingen ja, men det, måste, det, få, det finns ju ingenstans längre. Man kan ju aldrig få en Smirnoff längre. Är det så? Jag har aldrig sökt efter någon. Nej, men det är inte ofta man ställer. Nej, men, nej, aldrig. Men jag kände nu tar jag chansen. Mm. Det smakade ju tonårsfylla. Det gjorde det ju verkligen. Ja. Det är trevligt. Ja, du hade ju. Vad trevligt. Ja, men då går jag sen Marlboro Gold i små paket och tonårsångel eller vad. Då går jag och beställer en HB med Fanta Exotic då sen. Ja. Hade inte det varit fett om man kunde få det här? Jo. En marinella och fyra Pripps. Ja, en varm kir. Aha. King är det jag har att komma med. King. Heter inte King. Power King. Nej, King, alltså den här billigaste. Kung. Ja. Kung. Det finns än idag den. Det gör det. I'm still going strong. Ja, det var kul när min son var ganska liten och följde med på bolaget. Och jag höll på med Untappd då, så jag checkade in alla öl som fanns. Liksom. Mm. Och så gick vi där och så pekade han på en kung. Mm. Och så den där har du inte druckit. Nej, nej. Åh, oh. Det är bara, åh, min son, jag har historia när du blir äldre. Han tyckte att man, om man dricker den blir man kung. Och jag har inte druckit den. Nej, vilken jävla roast. Ja, men är det så att bara kungen får köpa kung då? Eller? Kan man inte se det framför sig att, han, att kungen vill ha... Ja, lite självgod. Jag kan vara kung. Men då tar vi det här igen. Faktiskt, Jeeves, hämta min öl. Faktiskt, när kungen var prins... Ja. Så rök han prins. Nej, han rökte prins. Ja, det gjorde han. Jaha. Är inte det askul? Jo. I'm the prince. Ja, precis. Jävla king. Och lyssnar bara på Prince skivor och... Alf har varit här. 5 stjärnor. En perfekt blandning av Jack Vegas-apparater, fotbollsskärmar, lokala original, nyblivna 18-åringar och hipsters som inte fick plats på Tre bröder. Skönt. Han är det bra eller är det dåligt? Ja, det är 5 stjärnor. Ja. Men Tre bröder heter den ju inte. Den heter Tre vänner. Jag kollade ju in en recension på den också. När jag gjorde research för området, va? Mm. Ja, just det. Områds. Ja. Nej, men den här läste jag upp på min Instagram häromdagen också. BG var på Tre vänner. En stjärna. Ja. Tre vänner är ju lite finare ställe. Ja, de är ju så här ostron och grejer. Ja. Det är flott. Ja. Så därför valde jag det här istället för Tre vänner. Ja, förståeligt. Men den här recensionen var för bra för att liksom hoppa över. Jag gillar det också. Att ja. Du bara tar nu. Varför nekar kunden att fråga in en order? Inte på grund av att han är onykter utan han tål mycket men ändå neka. Ta reda på fakta och lär känna en person så länge han är trevlig. En otrevlig, hotfull omykter. Då förstår jag ingen service, men han är trevlig till mötesgående. Så ge det han beställer och våga chansa. Varför tro att kunden är onykter när han tål mer än andra? Lär känna kunderna och ge dem vad de tål och ge dem en chans. Bestäm inte vad kunderna beställer och tål. Ni förlorar kunder på det. Ja, fortfarande är helt lysande. Ja. Ja, där finns det ingen självinsikt och det gillar man ju också. Ja. Det är liksom, jag känner mig själv. Ja, nej, men så bojkotta Tre vänner och gå till The Swan. Ja, såklart. Ja. Jag kom hit, det är trevligt. Här får du dricka tills du... Här får nästan alla komma in. Ja. Party. Och gul öl. Gul öl. Ja. Nej, det var ingen... Det checkar ju hela listan. Jag gillar allt man vill ha. Golestan har varit här. Ja. 5 stjärnor. Nej, jag såg att jag såg. Är det något ord på att hända? Ja. Kör hårt. Lam är så gott. Ja, det är det. Ja. Men de känner inget. Ja, precis. Lam är så gott. Ja. Om en person som sitter i rullstol, va? Kanske sitter och äter mat i knät. Ja, jag tänker så. Om han skär för djupt med kniven, va? Så, nej, det kan ju gå illa det där. Ja, jo, det. Sitter han och äter upp sina egna ben då? Alltså, det är tur att de inskaffade bord där. Ja, just det. Så man slipper ha det i knät. Det finns bord. Ja. Det är jävligt bra. Pirre har varit här också, 5 stjärnor. Lam är underbart. Lam är underbart. Alla ska med. Det är verkligen...
Man får ha vilken funktionsvariation som helst. Ja, men de har inga funkofober. Nej, nej. Det gillar jag. Nej. Ja. Nej, men det, det är markplan. Ja. Rullisarna kan komma in hur lätt som helst. Mm. Ja, det är mycket space. Alltså man kan ändå snurra. Man kan snurra. Toan var ju inte bara mosaik utan även, jag skulle säga, handikappanpassad. Mer eller mindre. Mm. Det fanns inga sådana. För mosaik känns som att det kan bli lite så här om fågeln är, så kan den skära sig. Då är tur om man är lång. Det var ju tyvärr inte, det var ingen riktig mosaik utan det var som printad mosaik. Ja, men jag vet så musiken. Jag hade väl sett en riktigt grekisk intervall med ljus på. Nej, det var skitäckligt. Det var ju liksom också skabb i alla listerna. Ja, du undersökte hela skiten. Ja, men jag vet, så det är så sällan man är på en sån. Man är ju alltid på så fräscha, hipstriga. Inte vi. Nej, inte vi. Jag bara, va? När är man det? Varje söndag. Finns det toasitt så är det lyxigt. Det är våran grej. Charlie har varit här också, 5 stjärnor. Karaoke förmodligen bättre än Gröna Jägaren som brukar ha priset som bästa karaoke i Stockholm. Älskade Swan. Jag önskar att jag hade det här stället i London där jag bor. Oj. Oh, det är ju flex. Ja. Där jag bor då. Ja. På min gata i stan. Ja, men det var alla recensionerna jag hade. Ja. Ska vi ta en ölbumper? Det kan vi göra. Så. Ölbumper. Så, det är våran ölbumper. Ja. Och det är otroligt hur snabbt det kan gå att få en öl. Ja. En sekund då det. Ja. Kolla vilket bra ställe vi är. Alltså jag gillar ju att de häller översträcket på ölen. Översträcket är ju lite av en översträcket på, det är liksom då, det är stil, det är klass liksom. De är generösa. Ja. Jag tror jag till happy hour också har bestämt mig för, jag är hungrig. Ja. Nu tänkte jag att vi ska köra, eftersom att det här är en tjejpodd, lite segmentet sex och lite true crime. Sexy crime. Det borde vi ha en jingle till. Hur många patrons är kvinnor? Va? Jag vet inte, 2 kanske? vi har ju två stora patrons. Ja. De är uppskattas. Ja, nej, men förra veckan så pratade vi om Örnsköldsvik och sexy crime. Bastukillen. Bastubanditen. Alltså, det var ju en kille som runkade i en bastu. Va? Han hade gömt sig under bänken och smygfotar tjejer. Liksom. Ja. Men han sa att han hade epilepsi. Nej, vad smart! Så att vi förlät ju honom direkt. Han bara, epilepsi, det är ingenting att skoja om. Min katt har epilepsi och det är synd om man. Man vet aldrig när det sker liksom. Nej, man vet aldrig när man står in i dag. Jag är nästan fascinerad, för ni vet ju hur man ser ut. Alltså, det är ju Kassler deluxe-look. Ja, man är inte vacker. Alltså, när man sitter liksom. Det är ju inte sexigt. Nah, jag tycker det är fascinerande. Och så täta brädor och så ljusinsläpp blir lite dåligt. Så det är inga bra bilder, tror jag. Ja. Jag tänker att så här finnarna på rumpan bara så här pressat. Ja, precis. Du tänker att så här, man har så mycket att de springer när man sätter sig. Så det var inte sperma i mobilskalet, det var så här fin. Ja. Nej, men det är liksom. Nej, men så jag letar upp lite mer sexy crimes. Sexy crimes. Ja, och jag hittar ju här då från 2018 då, utklädd onanist dömd till dagsböter. Utklädd. Ja, precis. Ut annars. Sent en natt i december passerade 3 tonårsflickor i en epatraktor en man vid E4:an i Örnsköldsvik. Ja. Även Örnsköldsvik är det. Ja, det är mycket detsamma. Mannens klädsel och beteende fick dem att reagera. Mannen var klädd i rosa tights, svart BH och rånarluva. Rånarluvan är bra. Ja. Han, för oss med tatueringar. Han följde flickorna med blicken och gjorde onanirörelser utanpå sina tights. Alltså, vad är det för tjej? Dessutom gjorde han rörelser med tungan genom hålet i onanilufan. Det där är ju en humorserie liksom. Ja, det är sexy crime. Ja, men idag har jag inte nästa vecka också. Från våra gamla områden. Hör du? Ja, då. Ja, nej, men han var gripen i alla fall. Och nej, släpp fångarna loss, det är vår. Ja. Nej, men han var dömd då att betala... Förlåt mig. Det här var väl... Vad är det för... Nej, vilken... När var detta? 2000... Jag också, jag gillar... Nej. 2018. Nu stoppar vi här. Vad är det med dagens ungdomar? De här tjejerna. Alltså, de satt i en bil, om man kan kalla det. En epatraktor. Ja. Och sen är det en man som de kör förbi. Titta inte på honom då. Mm. Nej, de kände igen han, för han jobbar som lärare på deras skola. Nej!
Mr. Tursson, vad säger man? Obs-sant. Ja, obs-sant. Jo, och sen senare i... Senare i 2018 i november står det här då på SVT, det var fan jag läser här, onanerade vi E4 igen. Men det är, alltså, är det bra att säga om det är läraren och ser en EPA, då vet man att det är elever. En man från Örnsköldsvik misstänks återigen för sexuellt ofredande efter att ha onanerat framför bilister vid E4. Ja, man tar in den när eleverna kommer, EPA syns. Moppe syns. Brottet, klädseln och platsen är detsamma som det tidigare ofredandet. Att han hade alltså rafset och rånarluva igen. Varför beslagtog de inte hans... rafset, eller vad heter det? BH. Ja. Ja, det här är bevis. Ja. Ja, jag tyckte det var otroligt roligt. Ja, men jag gillar också att man upprepar och sen nu klär jag mig likadan från... Du kan tro att det är en copycat i Örnsköldsvik. Ja. Det här, men metropolen. Jag undrar vad som händer i Örnsköldsvik. Jag hittade här också blottare onanerade i 90 minuter på buss. 90 minuter? Ja. Bra. Det är en jävla långt. Tantrarunk. Stamina. Ja. Sitta och edga. Ja, visst. Vem är det som har klockat det här? Ja. Det är någon som har åkt bredvid. Det var nu jävla, nu räknar jag. Jag sitter kvar. Det måste ändå vara en sån här skön kille som bara... Jag har hört att Sting håller på med tantrasex. Det ska man testa. Så runkar på bussen i 90 minuter. Ja, men jag har ändå restid och slår ihjäl. Vad ska man göra? Det är avståndet där uppe. Ja. Vad ska man göra när man är på väg mot Tunnebro? Ja. Världens ände. En 21-årig man hemmahörande i Örnsköldsvik döms för 2 fall av sexuellt ofredande. Mannen har vid 2 olika tillfällen onanerat framför kvinnor. En gång framför en bilist han stoppat. Stoppa också? Ja, samt en gång under en bussfärd. Jag skulle säga bilisten nu. Bli klar, jag har bråttom. Ja, men... Så tuta bara, inte kör runt utan nej, jag måste hämta barnen. När man stannade någon på vägen så här, och frågade om vägen till centrum och så hänger han in i fönstret så här, och står och tokrunkar samtidigt. Men det jobbar att åka buss bredvid en sån när de står i armbågen hela tiden. Men det är också, han är stressad, alltså han försöker få ihop livspusslet. Du måste förstå, när ska man annars göra det? Ja, när ska jag till med min 90 minuters runk? I mitt hektiska schema. När hittar jag tiden till de här 90 minuterna? 90 minuter? Den vill man ju inte ligga med. Nej. Om det tar 90 minuter och få honom att... Ja, det är ju skavsår i fittan. Ja. Liksom. Jag tycker att 90 minuter är perfekt. Ja, okej. Okay. Perfekt. Nej. På en film, ja. Så här. Alla. Buss 3, 90 minuter. Perfekt. Ja. Alla patrons. Så här, det är i valen nu. Ni killar behöver inte vara oroliga. Nej. Jag tycker det är väldigt bra med killar som kommer fort. Ja. Du är kontaktannons det här nu. Ja, välkomna. Ja, man vet aldrig, man måste ju skicka ut till universum liksom. Ja, ta alla chanser du får, jag gillar det. Till universum också. Ja. Hallå, 112 universum, hör du mig? Har inte dålig förståelse under... Ja, vi går ut. Allt under 90 minuter. Enligt domen blev kvinnan väldigt rädd och satt intryckt i sitt säte. Mannen onanerade i drygt 90 minuter innan bussen till slut stannade för paus i Tunnebro ovanför Gävle. Ja, det var Tunnebro. Ja. Men ändå skönt att ha sitt säte och inte säger något heller. Ja, men alltså Tunnebron stannar ju med bussarna där för att man ska gå och käka och sånt. Ja. Så det är så här, dra upp julfen och så går vi och köper köttbullar. Ja, vad ska du äta? Ja. Jag är ju vegetarian så här. Och hoppas moset är hemlagat. Det var ju kul, han hade ju suttit här då bredvid någon kvinnlig resenär. Som inte sagt ett ord. Nej, så sitter parallellt med mannen på andra sidan passagerargången. När han sitter och onanerar och riktar sin telefon mot henne som visar porrfilmer. Så hon får se på det? Ja. Det kanske därför tog 90 minuter för att inte se någonting. Visar och bara såhär, kolla, ska du vara med? Oh, han har liksom gjort som en spellista då på 90 minuter. Ja. Alltså så lite best of covers. Best of covers är kul också. Best of being covered. Den här är en jävla släng innan den drar igång liksom. Det blir åk av. Kolla, 4 minuter in vet du. Vad är grejer det? Kolla vad långt hon kan spruta. Man måste ju hämta mopp. Ser du ena vårten så den andra, ser du det? Det har jag sett. Det var dumt. Men har ni fått... Nu är det roligt.
Om vi har fått drunkat på den. Nu är det har ni fått en kvinna att få, vad heter det, fontänorgasm? Ja, ja, ja. Det... Julia. Va? Det är inte den här podden där vi... Ja, vi vill ju hålla damerna glada så att säga. Ja, va? De ska ju vara happy. Ja, precis. Ja. Men hur är det då liksom? Ja, det är det. När en pojke träffar en flicka som tycker om varandra. Kan hända att de pussas lite längre under täcket. Lite längre ner eller? Ja, det är också. Ja, man kan ju man har ju slicka knep, men... och hålla på va? Ja. ABC vet... och A! Ja, precis. Ja. Alfabetet med en isbit i munnen eller vadå? Ja, precis. Ja, det är det. Mm. Nej, det är inte det. Nej? Nej, det är inte det. Svingar den is. Okej. Men hur gör... Ja, hur? Du, Julia, vet du, då behöver man oftast lite längre tid än dina 3 minuters ligg. Vi spår ja, de här hemligheterna till Patreon-delen. Ah, okay, så, okay. Yes. så jag får dricka lite mer öl och så här, vara lite bekvämare i situationen. Ja. Jag är en pryd kyrklig posse. Ja, det är roligt att göra män lite obekväma. Lite, ja. Jag är inte obekväm alls. Nej, jag är inte obekväm, men jag vet vilka som lyssnar. Vilka är det som lyssnar då? Ja, men vad fan? Ja. Inte din mamma i alla fall. Nej, det gör hon inte. Hon är död. Ja. Tack, Peter. Nej. Men hon har allt. Ja, precis. Hon ser är med allt. Oss nu, liksom. Ja. Och mormor fyllde 100 igår. Hon är död också. Vad kul. Vad rolig podd det blev nu. Vadå? Hitler fyllde år igår. 135 va? Fyllde Hitler igår. Vänta, nej, den 20 nu. Är det 21 idag? Ja, det är 21 idag. Ja, grattis Hitler. Ja, precis. Grattis i efterskott till Hitler. Mormor. Vet inte vem som är vem. Nej, men jag måste kolla upp det. Mormor skulle fyllt 100 igår. Ja, någon gammal grå som luktar mycket. Som det här stället. Vad bra det här blir. Jag hittade ju också här då från februari i år. Äldre man i Luleå började onanera i tandläkarstolen. Sexigt. Är det någon podd istället en tandläkarstol? Ja, jag säga, nu håller ju de på att fista mig i munnen här, då måste jag komma. Men jag förstår också att om man har det som grej, då får man ju ta sin chans. Det är inte jätteofta man är hos tandläkaren. Nej, jag tänkte också det, men har det som grej, det måste vara tragiskt. Det är dyrt ju om man ska behöva sätta det i system. Först också så här, och borra i min tandstad. Händelsen inträffade i maj förra året och personalen, en tandläkare och tandsköterska reagerade när mannen började andas häftigt i tandläkaren. Det var det de reagerade på. Det roligaste är också att de... Ni vet också att det är så svårt att andas med värdighet när man har uppspänd käften. Men jag tror också det här att de säger så här, personalen och så är det en tandhygienist. Så det är inte så här vaktmästaren. Så personalen, det var hon i repan som hörde någonting eller någonting. Det var en tandhygienist. Personalen blev först oroad över den tunga andningen och trodde att det berodde på mannens ålder. Alternativt att han satt sköljvattnet i halsen. Så var det inte. Nej, vad skönt. Så han överlevde. Ja, nej, men istället visade det sig att mannen tagit fram sitt könsorgan och smekte sig själv. Fattar vad fokus de har på munnen om de inte märker att det kommer en penis bakom dem i döda vinkeln. Påföljden blir 60 dagsböter om 250 kronor, alltså 15 000 kronor totalt. Mannen ska även betala 10 000 kronor var till de två målsägarna. Det är väl ungefär och en rotfyllning. Ja, men det är väl ungefär vad det kostar att gå till tandläkaren. Ja, ja. Straffet är en extra rotfyllning. När jag var barn... Okej, okay, hur ska du rädda det här? Hur ska du rädda det här tandläkarbesöket? När jag var barn... Då, jag är från en kristen familj och släkt, men då var det, vi bodde hos mormor och morfar ett tag för att vi hade vattenskada hemma. Så det var din mamma som hade sprutat. Ja, precis. Så jävla mycket sprutor. Det är där hänt i punchen. Så ni, hej det. Men då var det att vi, min morbror hade en massa film som vi... Ja, ni förstår vad jag menar. Ja, precis. VHS-band. Ja, VHS, det var VHS. Ja, ja, det är inte så morbror. Vi vet alla morbror. Hon hade Come Dumpsters 3. Ja. Men då var det att vi mormor och morfar... Ja, men den här måste ju vara, för den är tecknad. Det är nog en barnfilm, liksom. Hur var framsidan? Ja, precis. Det var som en barnfilm. Så de bara, ja, men... kolla på den här. Och så, det var sån här manga-porr. Men då var det en scen där, för den var ju helt sjuk. Det var någon så här
Fritz the Cat? Fan, att jag inte vet vad den heter. Robins eller någonting, något sånt där. Och så satte de på den, och då var det en scen med pappan då i den här. Ja, men det är ju Magnus Carlsson som har gjort den serien ju. Alltså en illustratör. Han som gjorde De tre vännerna och Jerry. Jaha, ja, ja, men det är typ den. Ja. Den. Och då, och Damöb. Men då, så vi började mormor visste inte vad det där var för innehåll. Nej. Men då var det någon så här, en scen var när en var en blottare som kom fram till ett par, ja, med Robin och de där. Ja. Och bara, vad vill ni att jag ska göra med den? Och så gjorde han så här helikopter. Ja. Jag älskar den där serien när ni, alltså, jag kommer det. Bara doppa den i den här, alltså så här vattnet och, eller det varma drycken och sätt den mot en stång. Okej, okej. Så fastnade kuken på stången. Det var inte så hemskt som jag trodde det här. Så nej, det var. Jag är också besviken. Ja, jag var nästan rädd, ja. Ni trodde att jag var trauma. Så här, börja också. Jag växte upp kristen, va? Bara, men Julia kom, det var det som var punchen där, va? Ja. Men den scenen var när den här pappan i familjen går till... till frisören. Och så... Hyvla skäddan där inne i frisörstolen. Vad hände? Hyvla skäddan. Hyvla skäddan. Mm. Den kan du tänka på. Runka. Ja, men det var precis det jag skulle... Nej, men då... Nej, det är bara det roligaste jag har sagt. Jag är så lycklig. Tack för att ni är här. Förstår att vi lever och existerar i den här världen. Och då är jag... Samtidigt som jag är så glad. Jag har inte ens kommit till punchen. Men du berättar så satans långsamt. Hon måste ju ta tid att skratta mellan. Ja. Då sätter han sådär. Ni vet ju redan punchen eftersom ni har berättat den här för 10 minuter sedan. Men då ska han klippa. Men då ska han ta liksom... Så börjar han runka liksom där. Tror frisören. Och här blir det ölband. Ja. Tror frisören. Men så under det här skinket liksom. Som är vid frisören. Och då blir frisören så arg. Så hon slår honom med en stekpanna i huvudet. Jaha. Du ska inte runka! Ajabaja, som frisören gör. Men så var fick hon stekpannan ifrån? Jag vet inte. Men så visade det sig att han har bara tagit av sig glasögonen. Och börjat gnugga dem. Alltså du är så oskyldig. Du är så oskyldig. Nej, jag har en sån jävla grej. Jag har en sån spaning som jag har berättat 10 minuter om en tecknad serie när någon har putsat glasögonen. Och en stekpanna också. Det är liksom det tokigaste i den kristna familjen. Jag tycker för snabbt också för det. Ja. Ja, så det var den. Fortsätt med ditt. Ja. Ja. Tandläkarstolen. Jag har ju en rolig här också. Onanerade när lastbilen välte. Det tycker jag är roligt. När den välte? Ja, eller precis. Den så jävla tryckte. Nej, men han satt väl och kollade på den här videon. Som en frisörsalong. Ja, precis. Ja. Och då gick det igång. Ja, precis. Och så körde han rakt in. Slå mig. Nej, men den holländska lastbilschauffören misstänks ha kört drogad när han körde in i mitträcket på riksväg 40 utanför Borås. Nu avslöjas att han onanerade när olyckan inträffade. Så. Det hade varit bättre om han hade varit så drogverkad. Sen vält med lastbilen bara, aj, jag tänkte slå igen. För där har vi ändå, då har man ju tid att slå ihjäl, inte på bussen. Nej. Men så här, okej, det kommer ta en kvart innan bergen kommer, lika bra att få det här överstökat. Ja. Nej, de fick ju reda på att han hade runkat då, för att det står också så här. Han men har får han inte göra det? Han har onani... jag vet inte. Det är så svårt att växla. Jag tycker det är synd när man tar körkort att man inte pratar om de dilemman man kan hamna i. Ja. Nej, det är inte så här första sidan i körkortsboken. Runka inte. Så här, det är bara, svårt att kolla på vilken växelspak. Klicka inte på musen heller. Alla tjejer sitter i mitten av bilen och kör. Ja. Växlar. Ja, men... Backen sa jag. Det kan jag ändå förstå. Tvåan fyra. Fyra. Jag vet precis vilken väg jag ska åka. Det är som Vänner-sketsen. När vi håller på att rita upp så här. Är det rena zoner på tjejer? Ja. Fyra. Exakt. Parkera. Ja.
exakt så. Nej, men det står ju här. Han har erkänt att han... Nej, vänta. Nu, han har onanerat när polisen förhörde honom. Ja, det är bättre. Det är bra. Det är fan kaxigt. Ja, men då precis. Är det ändå säkert. Ja, jag har inte kommit än. Jag tycker ändå att det är viktigt att han är säker när han kommer. Liksom. Mm. Att det är säkerhet. Man har stängt av mobilen. Tänk inte det här med bilen. Ja, ja, man vill ju stanna bilen. Och gärna ha polisen i närheten så att de verkligen kan se så till. Så att det går rätt till. Det måste gå rätt till. Ja. Ja, och sen när man är klar, bara, ursäkta grabbar, vad sa ni? För det är två killpoliser. Ja. Det är roligare. Ursäkta, vad sa ni? Ja, inte runka. Förlåt. Det fick man inte. Nej. Jag tycker det här var roligt också. Man... Men det är någon lag på att man inte får... Ja, det är man får runka i public. Ja. Okay. Men i sin egen bil, för det är ju inte offentlig plats. Jo, den är ju, det är ju fönster. Du får inte ha... Ja, men om man inte ser, du får ju runka om ingen ser. Ja, jo, men det kan vi göra vart som helst i så fall. Ja. Rent krasst. Ja, säger du. Jag tycker, vadå, så om man har en husbil, då bara nej. Nej, men alltså, nej, men du säger ingen ser så här. Och sitta i en bil, där folk ser ju ofta bil om det är i trafik eller om det är, svårt att köra och dra joysticken samtidigt. Men det står alltså i lagboken. Nej, jag vet inte vad som står i lagboken. Det skulle vara kul att se och skriva in så här. Alltså, skriv ingen runk i en Saab, skriv det. Skriv, för jag vet hur det blir. Men det är väl allmän plats. Mustang, där jag vet inte vad det är. Ja, nu kör vi lite kul. Nu är det många knull som inte är lagliga då. Om det, man får inte knulla utomhus. Du kan inte se chockad ut, Kristi Brud. Det går inte. Du kan inte se chockad ut. Jag och en kille gick ut i en skog vid Södermalm. Ja. Skog på Södermalm, det var tre träd. Det är inte skog. Ja, nej. Precis, en allé. Du är lite dumme. Det är rondell. Men det var olagligt. Alltså. Ja, det var. Ja. Och då Björns trädgård. What? Det är skog. Ja. Utanför Helgeskogs dörr så här. Alltså, det är skog. Ja, visst, det är jätte. För argesväckande beteende. Nej. Jo. Men får man inte kissa i skogen heller. Och det får man visst. Ja, i skogen eller. Nej, men det är bättre, inte om det är någon som ser det. Nej. Ja, men om en oskyldig en liten hamster går ut och kissar i skogen, då går det bra. Men tycker du själv att du är en oskyldig liten hamster? Ja, men jag kan klä ut mig. Furry. Jag ser kinkapaciteten hos Peter. Ja. Du har lite hamsterögon. Oh, hamsterögon. Så här, jättesmå. Nej. De är gömda under kinderna. Så ja. Det är ett snällt ord för tjock, eller vad säger man? Nej. Lägg inte det på mig. Hon sa det. Jag hade en här också, en man som tände en rosa lampa. Onanerade i fönstret. Fan vad jag älskar det här avsnittet förresten. Mm. Kvinnan dukade upp för en mysig kvällsmiddag på balkongen tidigt i höstas. Plötsligt lös ett rosa sken upp i höstmörkret och blottade en granne som onanerade. Men trots att poliser blev vittne till onanin frias mannen. Ja, men du, det har vi tagit upp innan ju. Man får stå och runka i sin lägenhet. Mm. Ja, det får man. Ja, men jag, i sin lägenhet, men du bor inte i skogen. Nej, du bor inte i skogen. Men om jag ferar sig i min lilla plats. Ja, men allemansrätten räknas ut i tre träd. Det var sån här... Vi måste ha 80 träd, tror jag. Vi måste hitta en gräns vart allemansrätten börjar. På en sån här avhuggen stort träd. Ja, det är ännu bättre. Vi satt på en stubbe i stan. Ja. Och spela en glad porr. Sitt. Spela trumpet och runka. Vi var bland träden. Alltså jag råkade ju göra det. Nej, jag hade också låg i en hage. På min egen jacka. Alltså, och knullade då. Det var på den tiden man hade knappt i telefon. Så då råkade jag ringa upp min mamma. Tell me more. Nej, det bästa är att mamma inte lägger på heller. Hon bara, nej. Och det sjuka var att det var en fårhag också. Så hon hör ju bara stön och nej, nu är Oliv ute och knullar får igen. Tidelag, jag trodde hon var bättre än så. Hon sa, vad ska jag göra? Ja, men tidelag är incest man väljer på. Och det är ändå bättre också, för det var ju laglig tidelag på den tiden. Ja. Det var ju olagligt för något år sedan bara, alltså good for you. Men där tror jag att jag hade kunnat åka fast faktiskt. Han fick
Vilken ullkofta. Mm. Vill ni höra mer om mannen? Ja, förlåt. Nej, jag vet inte om ursäkt för det där. Nej, alltså det är toppen med såna instick. Ja, herregud. Nej, men tog hon alla underlöjder? Ja, tog hon era underlöjder? Men, va? Mistrasa icke. Varför tog hon våra underlägg? Hon bara, det här är skräp. Ja, men det är inte hennes uppgift att säga. Vi är fullt medvetna. Det var fan sinnessjukt. Nej, men händelsen inträffade i Malmö en kväll början av september förra året. Kvinnan skulle äta middag med en man på balkongen och höll på att duka upp när hon plötsligt uppmärksammades ett starkt rosa sken. Det är ju också så här lite roligt att han... Ja, han liksom, tappat fokus. Han bryr sig mycket om hur det ser ut när han står och runkar. Ja, han vill ha rosa sken. Han är fåfäng. Ja, precis. Han bara, men vem är inte fåfäng? Min kuk är så mycket snyggare i rosa just. Den ska vara rosa, så att det är lite erotiskt. Alltså, den där är ju snyggare i rött eller rosa just. Penis. Är det så? Ja. Okej. Nej, nej. Du får göra din egen händelse. Nej, men... Hon... Grönt just tror jag. Ja, jag tror... Ja, precis. Jävla alien-penis. Grönt och gult. Nej, det är inte av tanken åt annat håll. Nej, men hon tittade dit och såg grannen, en man i 60-årsåldern, stående naken på en pall. Och onanera. Jag älskar att pallen är viktig. Ja, precis. Annars kommer inte upp. Han måste ju få höjd. Han har ju en kort killekomplex, men oj vad lång jag blir. Tur att jag är över 1,90, för jag behöver ingen pall när jag gör sådär. Då slår du i taket, då får du liksom... Ja, det ser ut som ringen i Notre Dame som drar i struten, det vill jag inte. Oh, nej, men han står och runkar där och han slutade inte hela, alltså polisen kom och han bara runkar. Jag orkar inte mer. Men alltså folk orkar anmäla, jag förstår liksom inte, alltså det är jättetråkigt, jag har sett så mycket blottare som runkar. Men orkar man engagera sig i det? Nej. Kan jag komma med ett instick där? Du får insticka hur mycket du vill. Jag har faktiskt en blottare som runkade. Nej. Det här stod ju i Metro när jag bodde i Bromma fortfarande. Ja. Vilket är jättejobbigt för mig att säga nu då, att jag bodde där. Polisen söker ninjablottare i Bromma. Oh! Maskerad. Jag tänker att det finns en lucka nu. De bara, har vi inga blottare just nu, så nu söker vi nya blottare. Det är en casting för alla folk. Söker efter nya blottare. Vart är du? Vad har hänt? Nej, men, hör av nu dig. Nu har vi en ledig spot. Ja. Vi har ingen... Anna Kinberg Batra satt upp en lapp i receptionen. Sökas nya blottare. David, ge dig David, sluta, lägg ner pennan. Men vad fan, nya blottare? Under sommaren har antalet brottningar i Bromma ökat. Polisen tror det handlar om flera olika gärningsmän, men en gärningsman misstänks för flera fall. Vittnen har beskrivit en man klädd som en ninja. Men alltså ninja outfittat sig. Alltså en sån en gi med råna luva i så här på, men gi. Det är väl det här, heter inte det? Ja, karatekläderna. Ja, karatekläderna som alla kvinnor från Mellanöstern har. Eller? Burka. Ja, burka. Ja. Eller vad det nu heter. Niqab. Ja, det finns också. Ja. Det är för alla kläder. Så är det någon som har snott en... Jag tänker så att Bromma är så, det är så elitistiskt där, så kommer någon i hijab eller burka eller vad som är bara en blottare eller ninja. Mm. Så här, det, jaha! Då ser det ingen skillnad. Jag älskar Julia så himla mycket. Jag är helt jävla galen. Alltså, jag vill vara i din hjärna. Och alltså allt är så underbart. Ja, alltså Julia har ju druckit en hel öl, det är hennes månadskvot. Ja, det känns också på något sätt att det är mycket enhörningar här uppe som bara har det bra. Ja, jag har inte ätit idag, det blir jättebra. Nej, men du, vi kan äta sen, jag ska ta en desvan utan skinka. Det blir bra. Vad är det då? Det är någonting sen. Läs det. Ja. Hon har dyslexi, hon kommer inte reda ut det. Nej. Det är en barnmeny i hela skiten. Julia, den här är till dig då. Till mig? Julia heter inte du? Nej, du sa det här är typ. De bajsar och onanerar i kyrkan. Ordningsvakter efterfrågas. En man onanerade i kyrkbänken. En annan försökte ta barnet från mamman vid ett dop. Nu vill heliga trefaldighetens församling i Kristianstad. Ja, Kristianstad, det heter så. Ha ordningsvakter på plats. Nej, det är Kristianstad, men vi säger Kristianstad. Jo, men så läser jag det. Ja, vi alla gör det. Alltså, det där. Vi tycker att de är helt omöjliga som döper till Kristianstad. Men det är jättefint med Kristianstad, det är ett bra namn. Ja, men det heter ju inte det, det är så ju Kristianstad. Var kommer du ifrån? Karlstad. Ja, du har lite...
Är det nära? Nej, det är inte. Nej, det är Skåne. Skåne, Värmland. Det är två. Värmland ligger upp i mitten mot norska gränsen. Skåne längst ner. Jag gör så här. Jag kommer ifrån. Det ligger sånt här i linje med Karlstad. Geografi, jätteintressant ämne i podden. Vart är vi på väg? Kristianstad. Men det är det man... Ja, är det Kristianstad då vi är på väg? Ja. Rätt! Det var en som låg och drog i sin snopp. Han slutade inte trots att en kvinnlig polis uppmanade honom att göra det. En kvinnlig polis också? Ja. Ooh. Det är väl bara mer vätska på elden. Ja. Hon visar klyftan och bara sluta runka. Sluta. Och så börjar vifta på batongen. Han bara ooh. Ja, i alla fall, har du någon lag den här veckan, Patrik? Du, jag har lagen där alla lagar börjar. Ja. Tänkte jag. Eftersom vi ändå, det är kyrkligt då. Ja, tydligen. Så tänkte jag så här, det finns ju 10 budorden tänkte jag idag då. Mm. Ja. 1. Icke bite. 2. Skriva egen text. 3. Inget hat för någon som säljer fler ex. 4. Elementrespekt. 5. Vara den du är. 6. Hiphopen är ej kläderna som du bär. 7. Börja underground. 8. Vara originell. 9. Spela ej ghetto när ni har det bra ställt. 10. Är det 5? Det är 10 budord. Ja. Jag tänkte vi måste börja där grunden står. Ja, men det är väl ingen lag eller? Nej, men det är där alla lagar börjas. Okej. Fan, bra tänkt ändå. Ja, jag tänkte att vi varje vecka kör Patrik en knasig lag från runt om i världen. Mm. Ja. Så idag var det faktiskt... men idag var det ju bara trams. Ja, akta er för Greenhouse FX. Nej, det är 5. 5 gjorde 10 budord. Det är rap. Rap music. Jag brukar ha lite... Hippity hoppity. Okej, cool. Det brukar vara en lag varje vecka. Jag tänkte att vi har aldrig gått igenom grunden varför lagarna finns. För 10 Guds bud är ju grundet lagarna. Ja, det är ju faktiskt lag på att följa dem. Ja, det är det. Förutom det där ligga med sin grannes fru då. För det får man ju tydligen göra. Och tydligen inte i skogen heller. Det är ju fan... Ja, ligga med grannens fru, alltså det tycker jag ändå att... I skogen. Finns det i budorden? Va? Men jag har ju... Det är du som är kristen i det här gänget. Men jag har ju... Jag har inte läst något. Det är så tung den där, alltså de där stentavlorna. Det är jättejobbigt med dyslexi. Det är så liten text. Ta det 3 veckor och ta det igenom ett blad. Tunga jävla blad. Jag skulle det, vilja... det finns ju lag då som vi tar då. Florida. Okej, okay, du hade en riktig lag också. Ja, bra. Det är olagligt att fisa på en offentlig plats efter klockan 18. Nej! På en torsdag. På en torsdag bara? På torsdagar? Ja. För då är det så här after work och sånt. Och det är tråkigt om det luktar prutt. Så där har vi den. Va? På riktigt? Ja, klar då. Alltså det här är en ganska mild lag jämfört med vad det varit innan. Men vad roligt. Alltså så här, just vad händer på torsdagar efter 18? Nej, men jag tänker att de har sen någon... Jag har inga fisar i alla fall. Nej. Jag bara säger det är väl någon miljö. Eller jag ändå... vi vet att ni hade ärtsoppa på torsdagar. Ja, det är ärtsoppa med pannkakor. Ja, inte ut och prutt efter. Är ni på Disneyland? Håll i fishålet. Ja, precis. Ja. Sätt en kork i där. Ja, kork upp. Gud, vad roligt. Gud. Det här, man vill ju bara se. Bara gå, åka dit och kolla på alla klockan 18 och torsdag. Bara se alla bara... Men det roligaste är så här att man är... Så man nyss börjar skiftet så här. Man är trött där som du jobbar kvällsskift. Man bara, upp. Det är onsdag. Då. Gå vidare så här, gå vidare. Det felar mig, det var onsdag. Ja, felar mig. Jag tänkte det var torsdag, då får du inte fisa. Polisen, upp med kalendern fort. Nej, fan. Tisdag, helvete. Okay. Jag har en sån torsdagskänsla idag. Lugn bild, det är tisdag. Du drar i sladdarna, Patrik. Ja, sladdarna. Drar du i sladdarna, bara glad att se mig. Habba, habba. Du menar runka. Jag skulle vilja tack. Vi har inga nya patrons den här. Jag fattar. Jag älskar att de är i sin egen värld nu. Ja. En öl in och så här, det är fri lek. Vi skiter i er podd, vi är bara glada värld. Bear with me, men vi har inga nya patrons den här veckan. Men jag skulle vilja tacka våra 10 dollars patrons. Jag vill passa på att tacka dem också. Anders Blank. Blank. Oj. Mikael Eklund. Eklund. Robert Boman. Boman, wow.
Niklas Åberg. Åberg, vilken... Anna Kastberg. Kastberg, va? Knullkontakt. Fuck contact. Matilda Lanser. Lanser, va? Och Måns Malm. Malm, va? Pattar, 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 pattar. Pattar, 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 pattar. Ja, nej, men vi vill ju gärna ha mer Patreon så vi har råd att köpa nya mikrofoner. För att det här funkar ju inte. Ja, mest ör, för nu är det fattigt igen. Ja, det är fan... Du är tokfattig ju. Ja, fast jag är tokrik snart. Okej. Okay. Jaha, oj. Lön. Ja, lön heter det. Skryt. Ja, vissa har lön. Lön. Ja, just det. Ja. Vi andra, varje... vi får sära på benen. Niklas Åberg. Ja. Var en kille från kyrkan som jag... Som du har knullat med. Nej, det blev aldrig så. Nej, det var bibelstudier och, och trånande blickar. Det var ju kul om han skulle vara... Det tror jag faktiskt. Om det är den Niklas. Ja, jag vet inte vem det är. Nej, kan vi få det bekräftat eller? Ja. Ja, Julia söker dig. Det var en kyrka där de pratade i tungor. Ja, just det. Jag pratar alltid med tungan. Vi är stor. Om du förstår vad jag menar. Ja, jag han gick ner och stickade mig. Vi drog den. Alltså. Jag tänkte mig också så här, att tala i tungor på det kyrkliga viset. Ja. Det är inte våra största målgrupp som vi har. Jag menar. Jag kände att så här, Åberg kanske inte är... Det finns nog fler. Det finns nog fler. Det var det Niklas? Det var han. Vad heter han? Vad heter han? Jesus Åberg. Nej! Alfons Åberg. Alfons Åberg. Alfons... Du, alltså vad ni är vänner. Det är Alfons du menar. Jag ville bara låta det gå så jag bara, se om Alfons... vi kommer till content. Men det är alltså Alfons Åberg du menar. Men han, pappa Åberg, han har ju något. Han visar ju att även skalliga killar kan ligga. Ja. Nej, men han har ju ett barn. Ja, men han kanske inte var flint då. Nej, för han har ju fortfarande nästan sparat ut de här tofsarna. Ja. Som Homer. Homer-tofsarna. Det är ändå en säker investering. Ja. Men vad tänker du säga? Alfons betyder hallick på danska. Nej, men... det? En Alfons. Ja, en hallick. Alfons är ett ganska fult namn. Ja, men då betyder hallick. Det är också coolt. Jag hade hellre döpt mitt barn till hallick än Alfons. Det är svårare att få igenom hallick tror jag dock. Det är den. Varje vecka har vi en fråga på Spotify. Ja. Där det står då, vad är... Kan inte ha oss i hagen. Och så tar det lite där. Hör ni mig? Ja, en liten grej. Ja, men vad är på er in- och utelista? Exakt. Ja. Vad är på din in- och utelista står det på Spotify? Och då svarar folk där. Kickass 91 har svarat inne. Sättet Patrik säger rådjur. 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 Vad fint. Tack. Ja. Ja, men det är inne. Inne att säga så. Jag uppskattar det. Ja. Ser man mycket rådjur? Ja, rådjur ser man nog. Också inne då. De finns, de syns. De äter upp betta. Mina växter. Ja. Du äter äppelträd, skjut dem. Ja, de åt upp mitt äppelträd. Ja. Ja. Ja, okej. Okay. Äppelträd. Ja, i era stuga, just det. Ja, vi planterade ett äppelträd där och nu är det helt slaktat. Nej, men. Nej, det var tråkigt. Inne, min kompis som köpte Takida merch för 1500 på fyllan. Ja, det är coolt som fan. Det är faktiskt det är äkta. Vi pratade om det för några veckor sedan. Ja, ja. Förra veckan. Takida också valt. Ja. Takida suger. Ja. I'm head köpte... over heels. Ja, exakt. Fan vad kort, det är äkta. Inne, diarré. Ja, det är... Ja. Det är fräckt att fräsa ut allting skitfort. Ja, jag tog ett sådär skämt också som Dyson. Fast 9 av 10 lider av diarré. Då måste jag vara den 10:e för jag älskar det. Ja, det var inte så roligt, men däremot det är ju toppen, alltså man blir ju smal. Du ser, då lider inte du av det. Nej, alltså, jag tror att jag alltid har det. Alltid är det. Ja. Fan, en öl, alltså jag älskar, det här är underbart. Fortsätt. Har du alltid diarré? Ja, men jag tror det. Men alltså, det var som jag tror det. Och jag blev förvånad, jag bara, de här var ju fast. Det var så roligt. Jag skulle hem till Julia häromdagen. Då är det också så här, jag bara, du vet att jag ska komma. Ja. Ja. Och så öppnar du dörren, då står du naken och bara, jag bajsar. Och att jag bara så här. Och då åker du tillsammans med min granne. Ja, då står din granne där och bara, och att du står där med fittan i vädret också. Och bara, jag bajsar. Jag bara, har du i hallen? Okej. Så Åberg, om du hör det här så kan du kontakta.
Julia skottet. Och kan du stå där bara, woohoo, vi ska fitta där. Och sen efter en stund gick tillbaka och bajsade. Bara, är det opassande att jag står och viftar med fittan? Jag bara, alltså det var nog... Hur lång just... har du? Ja, exakt. Och det andra är jag också. Det andra också. Jag gör en helikopter liksom. Jag var bara så här, har du torkat dig? För du bara, jag måste nog bajsa klart liksom. Ja. Jag undrar också så här, vad är det för kristen församling? Vart kommer det? Alltså, vart är det här ifrån? Jakande hund! Yeah. Men det är frikyrkliga ju. Ja. Det är liksom uppstoppa Jesus, hurra! Alltså du vet, det är liksom den. Det är ingen sån frågan. Vi körde den här, my boobs are okay, and no matter what you say, I know they're okay. På ett kristet läge. Och så där står prästen, 56 år. En gång till tjejer, en gång till. Kom igen. Ni måste öva lite till så att vi får... Är det inte varmt här inne? Av med tröjan, en gång till tjejer. En gång till. My boobs are okay, my boobs are okay. Jag kör lite slow motion här. Boobs are okay, my boobs are okay. Nattvård någon, kom igen. Jag tror dock att de hatar mig för att jag gjorde de där grejerna, men... Det var du som körde dem på varje läge. Nej, men... Det var katolsk sex här. Nej, bara killar sa de. Ja. Jul är den enda som fått sparken från kyrkan. Nej, du är inte välkommen här längre. Nej, det var det de sa. Det är för mycket tjej på den här killen. Kickass säger också inne Sean Paul. Sean the ball. Let's give it to me. Hey, give me just. Give me the line and pet it your hind. Nej, den är ju asbra. I got the right temperature. Vad är frågan? Nej, det är inne. Inne. Det är jätteinne. Ja, men här, alltså spot on på allt det här skrivs. Ja, ute här kommer nu också då. Badtofflor på gymmet. Ja, fett ute. Varför då? Det är för att... Har du någon bad? Jag går inte på gymmet. Nej, det förstår jag också. Jag är inte blind. Men jag menar, du ser ut som någon som äger badtofflor. Det var liksom jag äger badtofflor. Jag gör inte det. Nej. Men det är mina fördomar, Peter. Jag önskar att jag hade badtofflor. Jag har Lacoste badtofflor. Det är tufft. Jag var tvungen att skryta nu. Jag har Ralph Lauren-tofflor hemma. Jag har tofflor! Det är trendigt med innerlista, hallå. Det är Crocs med klack. Ja, det är fett. Jag vill det känns väldigt såhär Balenciaga. Ja. Det tycker jag inte om. Gillar inte du pedofilmärken? Nej! Eller jo, men inte Balenciaga. Nej, säg ett till då. Jag kan inte. Nej, men ute också Cornish Rex-katter. Vad är det för något då? Är det samma du har? Nej, jag har Devon Rex. Ja, Devon Rex. Cornish Rex, de ser likadana ut fast långt, äckligt, fult ansikte. Alla har du som har gått in i en vägg? Nej, det är perser. Men all pussies matter. Alltså katter från Iran. Alla bra, katter. Du är med i kampen. Ja, all pussies matter, säger katter. Ja, men min katt är asfet och skön. Ja, alltså, människor som har katt, det luktar äckligt hemma hos. Nej, det är inte det. Jag gillar inte heller katter. Det fina är också att man kan ha lavendeldoft på sander. Åh, oh, min... lavendel som man gillar så mycket. Ja. Det är kärling liksom. Varför kan inte katterna gilla mintu eller någonting? Ja. Eller men det är det bästa. Spriten eller vad? Men det är det värsta som finns. Det är så sån här bajsspray som man har. Så man bara, det täcker vi bajslukten. Mm. Ja, men det luktar ju bajs och spray bara. Ja, och så tänker jag att det är med katt också. Det luktar inte så mycket hemma hos mig. Du vet inte det för du är partisk. Nej, men det finns ju kråksången där. Så här, man kommer hem till folk med såna grejer. Men det är alltid ett klagomål på den där jävla asen. Man säger väl inte när man går hem till någon som har katt. Men du är för jävla dålig vän. Du hade outat din vän om det luktade kattbajs här. Det hade du. Ja, men jag hade du säger fittan i vädret till grannen. Ja. Men såhär kattbajs. Jag är inte okänslig. Ja, jag måste mocka efter bara, katten. Såhär, nej, folk säger moralkompassen så. Ja, det är skitskev. Ja, helt skev. Jag har suttit på dejter och frågat folk så här. Det känns som att du är en mördare, är det så? Och sen bara, men sen så har jag liksom gått på dejter där folk saknar tänder. Och så var det såhär, varför hade han inga tänder? Jag vet inte, det känns lite privat. Det är lite fråga. Man vill inte gå över gränsen. Man vill inte gå över gränsen och sådär, nej. Det är fin känslig. Men det känns som att du har mördat någon. Kanske tappa tänderna när han har mördat någon. Ja, men det var olika killar i olika tillfällen. Ah, okay. Den ena hade inga tänder.
när han har mördat någon. Men den andra hade mördat någon. Så jag bara tänker att man får ju... Man får gå på magkänslan. Ja, ja, gud, jag tycker ändå att din moralkompass är helt rätt. Ja, ja. Ute Taylor Swift. Ja. Mm. Är det du nu eller? Nej, det här är Kick-Ass fortfarande. Jävla mycket ja. Nu. Ja. Mm. Oj. Taylor Swift, ja, varför inte? Taylor Swift, sten ute. Släppte ett nytt album nu va? Ja. Jag har fan aldrig hört en Taylor Swift-låt. Ja, ja. Jag lyssnar på P3. Ja, jag gör inte det. Jag har inte hört. Jag kan ingen låt. Jag har bara hört en som var så trendig när jag var typ 14. Det var ju den här Love Story. Mm. Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. Det är därför vi inte har två tjejer samtidigt. Ja. Hi, it's me, I'm the problem, it's me. Okej, men vi hoppar vidare här då. Frasse har också svarat på in- och utelistan. Inne, vakna lite småfull efter en utekväll. Fett inne. Mysigt ju. Ja! Ja. Hela dagen är lite som ett leende. Ja. Tills man nyktar till. Att man vaknar full. Ja. Lite småfull. Ja, men det kommer jag. Okej, ska du ha en anekdot? Shoot! Jag kollar på Robin. Stekpanna, vad tokigt det var. Var fick hon det? Hon är ju frisör, inte kock. Jag var i Åre. Jag älskar det. Ja. Gjorde en säsong där. Och då låg jag med en kille som är känd. En känd? Markolio. Du får ju se vem det är. Det kommer inte säga. Du har inte gått ut med det, stör mig. Vad sa du? Det stör mig att du inte går ut med det. Men Jonas Gardell. Förtal. Jag tycker också det är sjuka. Jag ska bara parentes. Så Sami Bedran och du. Det är sjuk... Ja, nej, det är inte han. Men Samir. Det sjuka är att hon fick ligga med en väldigt känd person. Och du satt och sticka hela dejten. Och sen så bara, min stickning, min stickning. När han skulle kasta ut det. Men jag kan inte gå utan min stickning. Men då var jag fortfarande full. Det var dit jag skulle på. Ja, jag stickade. Nej, det var Birka. Ja, du virkade. Ja, det är samma. Det är ingen bryr sig. Det är en sexhistoria. Så det är den info vi vill ha. Vad gjorde du? Vad var det för antmärkt? Ja, med skit i penis! Ja, precis. Är det vik? Nej, jag vill inte höra om avsugningen. Jag vill höra om virkningen. Men det spelar ingen roll. Vad var det vik? Vad var du skrev? Ja. Jo, Åre. Ja. Men ge fan i Bäckhistoria eller Bäckskådespelaren. Hur gick det med virkade halsduken? Mm. Och fick du tag på det till slut? Ja, fick du. Var allt turkosgarn med? Nej, det var faktiskt svart och rött. Ja, ah, okej, okay, vad bra. Det var lite mer rock'n'roll. Ja, ja, okay. We got a badass over here. Det var rock on, Julia, rock on. Ja, precis. Ligger med superstjärnor på ett hotellrum och bara, min virkning! Jag ska nog gå ner till frukosten, kan du inte det? Can you virk some other place, please? Yes, please. Men då var jag aspackad fortfarande då. Ja, det är klart. Och för evigt... Alltså, fyller virkar också. Du är badass. Viktig info. Jag fick tag i min virkning. Ja, det är viktigt. Det... I ett annat rum. Det var någon annan som hade... Ja, ett annat rum. Virkningen har gått runt. Ja. Vilken slampvirkning det där var. Jätteslamp. Men inte ora. Jag fick inte betalt. Men... Jag menar virkningen nu. Inte vad du gör. Alltså jag slutshamar inte. Okay. Varken Frasse... betalt för hantverk. Frasse fortsätter här i alla fall också. Va? Försöka bli av med Amerika på fritiden. Båda är ju hantverk. Men försöka bli av med sagda fylla på morgonen. Jag vet inte vad sagda betyder, men antar sagda är den samma fyllan alltså. Ja, okej, okay, men inne säger han också då äta glass till frukost. Nej, det är inte. Fan, glass är inte gott. Nej, det är inte. Det gillar det tänderna och sen bara... Ja. Men något som är jävligt inne dock. Äta choklad till frukost. Ja, det är det. Chokladtårta. Ja, men inte så fabrikiserad. Nej. Nej, men en stor jävla... Den är god, tårtan är god. Ja, men då funkar det ju fabrikiserad. Men det är stor fabrikiserad. Fabrikstillverkad heter det ju, men... Ja. Fabrikiserad. Fabrikör. Ja, han säger att ute är laktosintoleranta. Jag tror att jag är det. Jag har varit det. Ja, men jag äter ost ändå. Ja, nej, men det gick över. Så jag äter inte kött med ost, kom igen nu. Ja. Ja, det gick över. Ja, fis man en gång så är det klart. Ja, Anna Kastberg har svarat också på inne. Blandad musiksmak. Ja, inne.
nu ser ni ut som fågelholkar här. Det har gått ner nu, energin. Ja, ja. Nu har vi tappat det, vi är som barn. Fulla så... som fan och sen bara... ute yrkestitlar på engelska. Ja, det är fan ute. Att man är såhär, more technical. Ja, ja precis. Ja. Istället för bara säga webbansvarig. Human resources, man. Ja. Ja. Nej, du är bara jobbig. Ja. Punkt. Ja, nu lägger vi schema. Unlikeable. Yes. Jag måste bumpa. Jag måste pissbumper. Exakt, så pissbumper. Jag ska bli fin. Jag är provocerad nu, för jag hade ju så gott att se mig toaletten innan. Ja. Mm, jag ångrar mig. Jaha, du gick på killarnas först och sen. Nej, tjena sen. Satte sig i pissrännan bara. Ja, men jag brukar göra det ibland. Om det är för lång kö till tjejerna så går jag in i pissoaren. Ja, men kör. Men jag, det är tyvärr jag pissade ner mig några gånger och jag träffar så jävla dåligt. Så då får man gå hem ändå, men det skiter i det. Ja, du får gå hem ändå fast du är kissad. Så de har inte kvar dig och bara, nej, det här är ditt straff. Så här. Men vissa män gillar ju ändå. Nerpissade tjejer, ja. Nej, men det är inte mitt klientel, men whatever. Tandlösa. Jag bär inte upp det. Jag bär inte upp det. Men det jag skulle säga var att spolningen. Ja. Oj, hade jag glömt. Jag gick efter Julia, men det var sån spolning att man måste hålla in. Jag bajsar. Öppna dörren naken. Jag tar av sig. Helikoptern. Ja. Skitsamma, du är jättevacker fitta så det spelar ingen roll. Men det jag skulle har du se... sett? Ja, men du öppnar. Du stod och viftade med fittan naken när du bajsar. Och så sa du, är det opassande att jag visar fittan? Och jag bara, det är mest opassande att du sitter och bajsar. Alltså, torka dig jag innan du öppnar dörren. Skit i det. 5 av 5. Men det jag skulle säga om toaletten här var att det här var sån spolknapp som man måste hålla in. Jaha. Annars spolar den inte. Ja, men det är tråkigt ju. Man bara så här, nu slösar jag mitt liv genom att stå här och hålla på. Men jag har 90 minuter busstur att ta. Kom igen nu, jag kan inte stå och spola. Och sen spolar, så det spolar långsamt också då, eller så, som en gubbe som står och dreglar på här. Ja. Och så spolar inte undan. Ja. Och jag hade bara kissat, men ändå. Och sen blev jag provocerad när jag väl satt där, att de hade satt upp väldigt provocerande stickers. Jaha. Happy ladies! Happy ladies! Nej, det stod någon så här ultra lover healer, faith healer. Okay. Ooh, en shaman. Så man ska känna sig liksom så här, här kan du få både en ultra lover och en faith healer. Jag har aldrig träffat på någon sån. Ja, det är väldigt få, de växer inte på träd. Nej. I Patreon-avsnittet sen tänkte jag ta lite shaman-grejer faktiskt. Ja, är det danska kungahuset? Nej, det är norska. Norska, ja, snyggt. Mm. Men jag som ultra healer, sex shaman, tar ju illa vid mig nu när du säger så. Är det dags för din in-utelista? Ja, det är det. Ja. Okej. Okay. Inne. Nu händer Facebook-stasar. Jag gjorde in i veckan. Ja, jag har sett att du håller på. Har det blivit, säger det ni bara saker som ni själva gör? Som ni tycker är... Ja, det är vi. Ja, men vi visar ju lite så här facit hur man ska vara. Exakt. Jag var tvärtom. Ja. Inne Facebook-stasen. Ja. Ute där folk lägger ut händelser på Facebook. Men det är kopplat till Instagram, va? Ja, det kan det också. Man kan avprogrammera det ganska snabbt. Ja, tryck på en knapp. Alltså jag bryr mig inte om det hamnar på Facebook också. Och ibland när jag hånar min mormor så brukar jag klicka bort att det inte ska komma upp på Facebook. För hon tittar inte på Instagram. Ja, du klickar bara bort henne. Nej, alltså då tar jag bort Facebook. Hela Facebook, vilket är bara hon. Peder är väldigt ensam. Ja. Nej då, men inne. Rachel goes rogue. Det är så jävla kul att höra Rachel skita på Tom. Precis, det här är ju då... Vanderpump Rules. Vanderpump Rules. Det vi kollar mest på. Raquel, om det... Hallå? Ja. Ni kollar inte på Vanderpump Rules? Också att du kollar här på det. Jo, men det är de här från England. Nej, det är Amerikat, Los Angeles. Men det är engelska, de är engelska. Men vi behöver inte gå igenom mer vad det är. Så nej, så det, skitsamma. Det är mycket, men det är trash. Rachel goes, Rachel goes rogue. Vi har två poddtips den här veckan, vilket suger, för vi vill ha lyssnare. Men i alla fall, hon skiter på Tom. Ute då, Tom. Varje podd eller varje intervju han har varit med i så berättar han att han har varit modell i 15 år så att han bryr sig inte om sitt utseende. Tom Sandoval. Sandoval. Ja. Bra. Ja, men jag känner mig grabben, va? Jag gör inte det. Jag hatar honom. Du gör det? Ja. Ja, jag har fortfarande hopp. Jag tycker han är rolig. När man lyssnar på Rachel Goes Rogue så får en annan bild. Okej. Okay. Inne då. Inne.
beställa mat till dörren, alltså maten Willys grejer, att slippa åka och storhandla bland pöben. Nej, det tycker jag är ute. Det är inne som fan. Nej. Handla som vanliga dödliga ute. Ja, det är jag det. Ja, jag vet. Men jag, har, alltså, jag skulle säga inne att handla live, utan att behöva bära själv. Ja, men det är ju så att jag ska handla, för då kan jag sitta och välja i appen. Nej, du jag får ju sämre grejer. Man får ju bara skit. Ja, man får ju det som och så, går det ut står ju, det står ju inga utgångsdatum eller någonting. Nej, liksom. Nej, men det är... nu, ni ser inte Peders blick, men nu är han upprörd. Nej, det är fan tokig. Du ser inte bäst före datumen när du beställer hem. Men det är smidigheten i det gör att det är underbart. Jag vill bara säga det. Ja. Ja. Tack för mig. Oh, nej, men min är nu till lista då. Jag inne. Alltså saker som lyser i mörkret. Tufft. Det är coolt som fan. Det. Alltså, hade en t-shirt. Ja, men det, jag har ju specifikt det. Tröjor med tryck som lyser i mörkret. Vet du vad det står på min? Det är ju skitcoolt. Det här är jag i gymnasiet. Det jag tyckte förskolbarnen också när jag jobbade där. Ja, ja, och alla killar. Jag hade en när jag började gå på krogen. Det stod, I lost my phone number, can I have yours? Som lös i mörkret. Ja, och så när jag man fick ligga på den tiden. Och när man går in på toaletten så släcker man. Så står man där själv och tittar. Nej, det här är 20 år sedan. Välgörenhetsknull. Ja. Ja, men bubba. Alla tar väl vad de var får. Jag har hört er två så att det är lugnt. Kasta ingen skugga åt det här hållet. Nej, men vi vet ju var vi står. Så ja, alltså, jag är fullt medveten också vilket jävla arsel jag är. Nej, men det är väl trevligt och härligt. Eller? Vilket då? Då vet man exakt. Han vill ligga. Ja. Det är tydligt. Nej, det var en duschtröja. Det var en duschtröja. Jaha. Jag var duschig. Du var det? Ja. Tydligen. Det är väl vi också. Är vi det? Jag sa att jag var. Ni betyder inte. Men Julia knullar i skogen på söder. Det är ja, så när ni är i skogen på söder på att svamp eller bär eller jagar. Vad ni nu gör i skogen på söder. Skjuter rådjur. Ja, jag vet inte. Gå vilse. Så här. Tänk att det finns folk som idkar samlag. Ute har jag också då batik. Batik ute? Ja. Helvete vad ute det är. Fult och dumt, batik. Konstigt. Vad är det? Ja, men, sånt borde jag veta som är... Som hippies håller på med. Ja, hippies. Ja, jag håller med. Ja. Jag håller med. Det lyser ju inte i mörkret. Om det skulle lysa i mörkret, ja, då är det inne. Då är det inne. Batik som lyser i mörkret. Ja, ja, det är coolt ju. Inne. Om det är varg också, då måste man ha varg med på den batiken. Varg? Varg tryckt på batiktröjan. Ja, det är coolt ju. Det känns som det är mest använt. Varg tryck är inne. Mm. Man ligger ju med killar med vargtröja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Jag har vargtröja. Jag hade en kompis som hade en vargtröja med ett vargtryck fram och bak. Samma tryck. Aha. Jag vill ha coolt, sån tröja med vargen fram och vargen bak. Bakbaken. Baksidan. Man vill ha en ballongknut på ryggen. Ja. Det är det man vill ha. Det hade jag köpt. Och svansen rakt upp liksom. Ja, men så här hästsvans på. Ja. Som en reggae-mössa med dreads. Så här. Inne har jag också då hoppande bönor. Va? Är det inne igen? Hoppande bönor inne igen. Vad är det för någonting? Ja, det är bönor och så hoppar de. Mm. På riktigt? Ja. Eller är det fantasi? Nej, det var ju populärt med att skita lite. Ja, alltså det är en liten larv i som gör att bönan hoppar. Det är coolt. Det älskar. Alltså det ser som att röka weed med två som bara tillbaka lutar och skrattar åt allt. Det har gått från det här. Va? Med vad heter de här? Armbågarna. Man ska inte ha armbågarna på bordet, Julia. Men i alla fall ute då... Det är jättejobbigt att hålla i gruppen när man inte har koll på namnet. Hon är på och jobbar på Sats och vet inte vad kroppsdelarna heter. Ja. Man tränar inte armbågar i och för sig, det gör man inte. Ja, men... Det som sitter mellan biceps, vet du, och den här är under. Transversus abdominis. Ute, kryp. Usch. Ja. Ja. Nej, men det är det som är tråkigt med hoppande bönor, att det är ju ett kryp där i. Jag tänkte att det var lite liksom... För jag hade en hoppande böna när jag var liten. Och ja. Den hade jag i en tändsticksask. Och en dag
Så jag hoppar inte längre. Så var det en fjäril som var död i den där. Nej, en död fjäril i bönan. Det var väldigt roligt. Vi hade en granne när jag var liten. Och det här är så makabert, men jag tycker fortfarande att det är så fruktansvärt roligt. De hade hamstrar. Ja. Och katt. Ja. Och katt. Och katt. Och så en morgon. Så vaknar hon åt. Det är konstigt ljud liksom. Men whatever. Kolla i hamsterburen. Så var han hos frisören. Nej. Och ronka ball. Nej, men då var det bara halv hamster. En halv hamster? Ja. Och nej. En halvster? Ja, baken var borta. Nej. Rammen var kvar. Och nej. Den höll i sig. Den höll i sig pinnen, vet. Ja. Liksom, och hade kvar ansiktsuttrycket och bara såhär. Nej! Vad hemskt, vad jag var dåligt. Har katten då fått tag på den genom buren och försökt dra ut den och kämpat och bitit av den bara. Men då bet han av. Nej! Så frammen var kvar. Nej! Och så hängde den där. Det är också kul att du kallar liksom typ torso för frammen. Ja, frammen är kvar. Frammen. Det är ju fruktansvärt. Det är ju verkligen fruktansvärt. Men det finns någonting så roligt i det här fruktansvärda att det är liksom ett ögonblick som har frusit i tiden. Och hans ansiktsuttrycket. Att allting, den har ju bara blivit likstil och hänger kvar. Det är det, att den släpper ju inte. Nej. Så den har ju dött hängande sin pinne och blivit likstil. Så den hänger kvar. Och bara, hjälp! Det är en affisch jag hade velat ha, så här, hang in there. Nej, jag tappar min ring. Eller på svenska, frisk vågat, hälften vunnet. Jag tappar min ring. Mer på min mikrofon. Jag tappar ringen. Mitt halsband! Den är där under... Nej. Inne har jag käpp. Cane. Ja, precis. Tänk er att gå runt med käpp. Det är coolt ju. Ute krukor. Ja, det är ute. Men jag är ute allergiker. Ja, det är inte ja. Jag är allergisk mot solen. Solen? Ja. Är det en albino frireligiös som sitter här? Frireligiös albino. Ja, vad flyttar det Pluto? Som går till frisören med så här... Med det är fan en Tinder-bio. Frireligiös albino. Ja. Därför ja, men det är väl Da Vinci-koden. Jag kom från Napp. Jag kommer att hitta min livskärlek. Ute har jag också då knäppa produkter. Typ som... Heinz barbecue sauce. Oh. Alltså Heinz har gjort en rosa barbecue sauce, alltså som heter Barbie. Ja, barbecue. Ja. Och så sen har de gjort en ketchup. Ketchup. Jag gillar ketchup. Jag är för ketchup. Jag är emot det här, känner jag. Jag hatar det. Mm. Men ketchup, alltså det låter som någonting man kan få ut. Ja, nej men alltså en rosa barbecue sauce. Det, nej. Nej. Usch. Är det glitter också? Nej, de har gjort en annan ketchup också, en glitter ketchup. Nej, vad heter den då? Nej, det vet jag inte. Den heter glitter. Kan man äta glitter? Ja, man kan äta allt. Du har legat med en strippa, hör jag. Nej. Vad sa du? Du har legat med en strippa, hör jag. Jo, det har jag. Ja, då har du ätit glitter. Ja. Ja, men det var in ut i lista. Har ni någonting att plugga? I den här podd? Ja. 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 Ta rodret. Ja, precis. Okay. Det är alltid jag som styr, så nu kör okay. jag. Nu tar jag över rodret, vi tar en klunk alkohol. Så att den går bra. Styrkedryck. Det kommer ta en stund, jag hoppas ni klipper det här, för att det kommer ta en stund. De kommer inte klippa. Okej, okay, så här är det. Det är en bra början. Jag och Olivia Steinbergson, vi är ute på resa. Vi ska hitta vårt livs kärlek. Ja. Och den här resan kan ni som lyssnar på det här ta del av. Ni förstår ju hur det går. Ni kan. Ja, men har ni inte träffat en? Vad är felet?
Den här de här fantastiska kvinnorna som ni har hört i den här Happy Ladies. We are two happy ladies looking for love in this economy. In this economy. Ja, precis. Och nu blir det engelska också. Ni förstår inte. Jag hoppas att ni har mycket tid för att den här pitchen kommer att ta en tid. Och till den här podden så bjuder vi in komiker, artister. Och mig. Jag var med i senaste avsnittet som också kommer ut tisdag nu och samma dag som det här avsnittet kommer ut. Ja, jättekul. Kolla. Så här då, nu säger jag det lite snabbare. Nu räddar vi det här. Jag och Julia Skotte har en otrolig podd där vi bjuder in en ny expertpanel varje vecka. Det är komiker, artister, annat löst folk som är underbara som ger sina bästa tips på hur man hittar sitt liv. Kärlek bjuder på sina största misstag och annat skojigt. Och jag och Julia tar oss framåt. Väldigt bakåt, det beror lite på hur man ser på det. Det är otroligt, lyssna på det. Det är kanonkul och det är hysteriskt. Mörkhumor! Och jag vill också säga att avsnittet med Peder var riktigt rock'n'roll. Det var väldigt roligt. Det kan jag tro. Så det blev mycket rock'n'roll, lyssna på det. Och tack för att ni kom till våran. Tack för att ni kom. Och tack och förlåt. Ja. Nej. Inget är förlåtet. Nej. Allt är säkert. Det var bara roligt. Ja, nej, men lyssna på Min Kärlek på där poddar finns. Där poddar finns och man kan bli Patreon till den här podden också. Du blir Patreon här. Man kan gå med på olika sociala medier. Ja, Facebook har vi eftertraktsgruppen. Den är lite rolig. Den är on fire. Fan vad mycket bärsbilder det skickades i helgen här. Mycket dekadens. Ja, det var riktigt det nice. Ja. I Instagram så här, se oss som vi såg ut innan vi startade podden. Ja. Och bli Patreon då så vi kan köpa nya mikrofoner. Sätt gärna en femma på Spotify och nu hoppar vi in i det Patreon-exklusiva avsnittet Happy Hour. Bli Patreon, hoppa in där. Fötta ballen i vänen. Tack för att ni har lyssnat och tack för att ni var med. Ja, tack så jättemycket för att vi fick komma. Fara här. Fara.